Prata svenska flytande med dagliga konversationer. Vill du lära dig svenska ord snabbare? Vill du ha bättre hörförståelse och bättre uttal? Prata med bättre självförtroende? Den här filmen hjälper dig att bli bättre på svenska. Filmen har interaktiva och roliga övningar som förbättrar din talade svenska. Filmen har 4 delar. Del 1, hörförståelse. Del 2, nya ord och grammatik. Del 3, frågor. Del 4, härma. Del 1, hörförståelse. Anställningsintervju med Hussein och Martin. Hej och välkommen Martin. Jag heter Hussein. Vad trevligt att du kunde komma idag. Hur är det med dig? Tack så mycket. Det är bra. Lite nervöst, men annars är det toppen. Tack för att jag fick komma hit. Inget att vara nervös för. Kan du berätta lite om dig själv och varför du vill jobba som undersköterska? Ja, självklart. Jag heter Martin och jag har alltid haft en drivkraft att hjälpa andra människor som har det svårt av olika anledningar. Jag har nyligen gått klart utbildningen till undersköterska. Det låter bra. Men hur kommer det sig att du inte fick en fast anställning på äldreboendet du har jobbat extra på? Det är en bra fråga som jag också ställde till chefen, men som jag inte fick något riktigt tydligt svar på. Hon motiverade det med att kommunen behövde skära ner på vårdpersonal. Jag plus några av de fast anställda blev friställda. Jag förstår. Du har din tidigare chef Ingrid som referens. Så jag slog henne en signal igår och frågade om dig. Hon hade en massa positiva saker att säga, vilket var kul att höra. Men en negativ sak hon nämnde var att du ibland hade svårt för att komma i tid. Du får gärna förklara. Det stämmer. Jag hade en period under de första 4-5 månaderna som var tuff för mig privat. Min fru och jag separerade och på grund av det fick jag sömnsvårigheter. Det hände ganska ofta att jag försov mig och det i sin tur ledde till att jag kom sent till jobbet. Jaha, jag förstår. Alla kan vi ha det svårt privat ibland, men vi kan inte låta det gå ut över jobbet, eller hur? Absolut. Men nu är jag på en mycket bättre plats i livet och sömnen fungerar som den ska. Men så bra. Ingrid sa också att du inte varit sen alls de senaste 4 månaderna. Så jag är inte orolig. Vad är det viktigaste som du tog med dig från förra arbetsplatsen? Det är nog tålamodet och att lyssna ordentligt på de äldre. Många gånger handlar det om att bara finnas där, prata lite och skapa trygghet för dem. Precis! Det där med att skapa trygghet är ju A och O. Här kan det också bli rätt stressigt ibland. Hur hanterar du det när det blir mycket på en gång? Jag försöker hålla huvudet kallt. Jag vet att det viktigaste är att hålla sig lugn och tänka på vad som är mest akut. Samarbete med kollegorna är också jätteviktigt. Vi hjälptes alltid åt på förra arbetsplatsen när det var fullt upp, vilket jag uppskattade.
Skönt att höra. Har du någon erfarenhet av att hantera mediciner? Jag har aldrig gett medicin själv, eftersom det bara är sjuksköterskor som får delegera. Men jag har gått bredvid och assisterat behöriga kollegor. Super! Om du får jobbet, vad tror du att du kommer att bidra med till arbetslaget? Jag skulle säga att jag är väldigt empatisk och har lätt för att möta människor där de är. Jag gillar att ta hand om andra och försöker alltid sprida positiv energi på jobbet. Jag är också rätt flexibel och är inte rädd för att hugga i där det behövs. Det låter helt klart bra. Har du några frågor till mig? Ja, jag undrar hur det fungerar med introduktion för nyanställda. Du får en handledare som hjälper dig under de första veckorna så att du kommer in i alla rutiner. Och du får tid på dig att bli varm i kläderna innan du förväntas vara helt självständig. Det låter jättebra. Tack för att du tog dig tid att träffa mig idag. Tack själv för att du kom. Vi hör av oss om ungefär en vecka med besked. Del 2. Grammatik och nya ord. Finns det ett sätt att fråga saker med lite mer respekt och artighet? Finns det ett sätt att fråga som passar bra i formella situationer, som exempelvis på en arbetsplats? Ja, det finns det. Men innan jag berättar mer om det så har jag en god nyhet. Vill du ta din språkinlärning till nästa nivå? Upptäck min studieplanerare, skapad för att hjälpa dig att nå dina mål snabbare. Få tillgång till de bästa studietipsen för effektiva och snabba studier. Allt samlat på ett ställe. Lär dig alla viktiga grammatikregler och träna med mina grammatikövningar. Och om du behöver bättre förklaring och fler exempel så finns det QR-koder som leder dig direkt till mina filmer på YouTube. Utveckla ditt språk genom 42 språkutmaningar. Hitta användbara resurser och läsböcker som passar din språknivå. Använd mina textmallar och exempeltexter till 8 av de vanligaste texttyperna på SFI och grund. Bli bättre på att skriva med 21 skrivövningar. Planera dina studier och sätt tydliga mål med dagliga och veckovisa planeringar. Köp din studieplanerare för 119 kronor genom att klicka på kortet längst uppe på skärmen eller via länken som finns i filmbeskrivningen. Om du köper planeraren kan du ladda ner den till din dator eller mobiltelefon som ett pdf-dokument. Du väljer själv om du vill skriva ut hela studieplaneraren eller bara vissa delar. Du kan också skriva direkt i dokumentet på datorn eller i din telefon. Filmens grammatik handlar om indirekta frågor.
Exempel på direkta frågor är: hur öppnar man dörren? Var ligger toaletten? Går bussen till Malmö? Men indirekta frågor lyder: vet du hur man öppnar dörren? Jag undrar var toaletten ligger. Jag undrar om bussen går till Malmö. Vi börjar titta på en direkt fråga som börjar med frågeordet hur. Sen kommer verb på andra plats, öppnar, sen subjekt, man. Vi avslutar frågan med ett frågetecken. Men om vi tittar på en indirekt fråga, då kan vi börja till exempel med vet du och sen hur. Och frågeordet blir nu en bisatsinledare. Så vet du hur man öppnar dörren? Så subjektet och verbet byter plats och vi avslutar med punkt. Vi kan också säga jag skulle vilja veta hur man öppnar dörren. Eller jag undrar hur man öppnar dörren. På förra bilden tittade vi på frågor med frågeord. Hur, när, varför. Men nu tittar vi på ja och nej-frågor. Och alla ja och nej-frågor börjar med ett verb. Som till exempel går bussen till Malmö? Pratar du arabiska? Kan du simma? Vill du ha mat? Okej? Så när vi har ja och nej-frågor och vi vill göra dem till indirekta frågor, då använder vi om. Till exempel, jag undrar om bussen går till Malmö. Titta på hela filmen för att lära dig svenska snabbare. Skriv upp alla nya ord och repetera dem varje dag. En drivkraft. Det är något som gör att du vill göra något eller fortsätta kämpa för att nå ett mål. Det kan vara en känsla eller en tanke som ger dig energi och motivation. Hennes drivkraft att träna varje dag är att hon vill bli starkare och må bättre. En anledning betyder orsaken till att något händer eller varför någon gör något. Anledningen till att jag går till skolan är för att lära mig nya saker. Nyligen betyder för inte så länge sedan, något som hände ganska nära i tid, typ precis. Jag träffade min vän nyligen och vi drack kaffe tillsammans. Timanställd. Någon är anställd och får betalt per timme de arbetar istället för en fast månadslön. Hon är timanställd på ett café och jobbar några timmar varje dag. Ett äldreboende är en plats där äldre personer bor och får hjälp med saker de behöver, som mat, mediciner och annan omsorg. Kallas ibland för serviceboende. Min farmor bor på ett äldreboende där hon får bra hjälp och träffar andra äldre. Testa betyder att prova eller undersöka något för att se hur det fungerar eller om det är bra. Jag vill testa den nya telefonen för att se om jag gillar den. Fast
Anställning betyder att en person har ett jobb utan ett bestämt slutdatum, vilket ger trygghet och stabil lön varje månad. Hon fick en fast anställning på företaget och känner sig nu tryggare med sitt jobb. Motivera kan betyda två saker. Först, uppmuntra och inspirera, men i dialogen betyder det förklara varför man tycker eller gör något. Alltså att ge en anledning. Hon måste motivera varför hon vill byta jobb i sitt mejl till chefen. Skära ner är ett partikelverb och vi betonar ner. Det betyder att minska något, till exempel att använda mindre pengar eller mindre tid eller mindre personal. Företaget måste skära ner på kostnaderna för att spara pengar. Friställd är en person som tillfälligt eller permanent inte har sitt jobb kvar. Ofta på grund av företaget måste minska personalen eller skära ner. Han blev friställd från sitt jobb när företaget behövde spara pengar. Nämna är ett verb. Det betyder att kort säga något om en person, sak eller ämne utan att gå in på detaljer. Jag glömde nämna att jag kommer hem senare från jobbet imorgon. En tuff period betyder en svår tid i livet när man har många utmaningar eller problem. Efter skilsmässan gick hon igenom en tuff period men fick stöd av sina vänner. Separera betyder att två personer som har varit tillsammans slutar vara ett par och kanske flyttar isär. De bestämde sig för att separera efter många år tillsammans. PGA är en förkortning och betyder på grund av, används för att förklara orsaken till något, alltså varför. Mötet blev inställt på grund av dåligt väder. Ett tålamod, att kunna vänta lugnt och inte bli stressad eller irriterad även om något tar lång tid. Att lära sig ett nytt språk kräver mycket tålamod. Uppskatta betyder att tycka om något eller värdera något högt. Hon uppskattar verkligen sina vänner. Assistera betyder att hjälpa någon med en uppgift eller ett arbete. Han fick i uppgift att assistera läkaren under operationen. Empatisk är man när man förstår och känner med andra människors känslor och situationer. Hon är en empatisk person som alltid lyssnar och bryr sig om hur andra mår. Flexibel, att kunna anpassa sig lätt till olika situationer eller ändrade planer. Han är flexibel och kan arbeta både dag och natt om det behövs.
Självständig betyder att man klarar sig själv och gör saker utan att behöva hjälp från andra. Han är en självständig person som gärna tar egna beslut och ansvar. Fraser och uttryck 1. Något är A och O betyder att något är mycket viktigt eller avgörande för att något ska fungera bra. Exempel: att planera sina läxor och studietid är A och O för att lyckas i skolan. Det blir mycket på en gång betyder att många saker händer samtidigt, vilket kan kännas överväldigande eller stressigt. Exempel: med både jobb och studier att tänka på känns det som att det blir mycket på en gång. Inte rädd för att hugga i betyder att man är villig att arbeta hårt och inte undviker svåra uppgifter. Exempel: han är inte rädd för att hugga i och hjälper gärna till när det behövs extra hjälp. Jag börjar bli varm i kläderna betyder att man börjar känna sig mer säker och bekväm i en ny situation eller med nya arbetsuppgifter. Efter några veckor på det nya jobbet börjar jag bli varm i kläderna och känner mig tryggare i mina arbetsuppgifter. Hålla huvudet kallt betyder att man förblir lugn och tänker klart även i stressiga eller svåra situationer. Exempel: trots all stress på jobbet lyckades hon hålla huvudet kallt och lösa problemen. Ha fullt upp betyder att man har många saker att göra och är väldigt upptagen. Exempel: jag har fullt upp med arbete och studier just nu, så jag har inte mycket fritid. Det är toppen används för att svara att man mår väldigt bra eller att dagen är riktigt bra. Exempel: hur är det idag? Det är toppen. Tack för att jag används för att visa uppskattning för att man fått en möjlighet att göra något eller vara med i något. Exempel: tack för att jag fick vara med på mötet och dela mina idéer. Jag vill satsa på betyder att man vill lägga tid, energi eller resurser på något för att nå ett mål eller bli bättre på något. Exempel: jag vill satsa på att förbättra mina språkkunskaper och börja läsa mer på engelska. Det låter bra. Betyder att något verkar vara en bra idé eller en bra plan. Exempel: vill du träffas 3:00? Det låter bra. Hur kommer det sig att betyder att man undrar varför något är på ett visst sätt eller vad orsaken är. Exempel: hur kommer det sig att du bytte jobb så plötsligt? Det är en bra fråga. Betyder att man tycker att frågan är intressant eller viktig och att man kanske behöver tänka lite extra för att svara på den. Exempel: varför fungerar inte appen som den ska?
Det är en bra fråga. Jag ska undersöka det. Det var kul att höra. Det kan man säga när man blir glad eller nöjd av det som någon har sagt. Exempel. Jag fick jobbet. Wow, det var kul att höra. Jag har svårt för att, kan du säga när något är svårt att göra eller att man har svårt att förstå eller svårt för att gilla något. Exempel. Hon har svårt för att komma ihåg namn på nya personer. Det stämmer. Betyder att något är rätt eller korrekt. Exempel. Är det du som har ansvar för ekonomin? Ja, det stämmer. Och det i sin tur ledde till att. Betyder att något hände som en följd eller en konsekvens av något annat. Exempel. Hon började träna regelbundet och det i sin tur ledde till att hon fick mer energi i vardagen. Något går ut över något annat. Det betyder att en sak påverkas negativt på grund av att man prioriterar eller fokuserar på något annat. Exempel. Han jobbade så mycket att det gick ut över hans sömn och hälsa. Så han prioriterade jobbet och det hade en negativ effekt på hans sömn och hälsa. Jag är på en mycket bättre plats i livet. Det betyder att man mår bättre nu och har det bra i sitt liv nu jämfört med hur det var tidigare. Exempel. Efter att ha tagit hand om min hälsa och mina relationer känner jag att jag är på en mycket bättre plats i livet nu jämfört med innan. Del 3. Svara på frågor. Dags för interaktiv träning. Lyssna noga på mina frågor till dialogen. Försök att svara på frågorna högt med din egen röst innan jag avslöjar svaren. Använd pausknappen innan du svarar på frågorna och sen trycker du på play igen för att höra svaren. Repetera den här övningen varje dag tills du kan svara på frågorna snabbt och självsäkert. Det kommer förbättra ditt tal och hörförståelse. Om ni tycker att jag har förtjänat er prenumeration så gilla filmen, prenumerera och sätt på notifikationer. Inget att vara nervös för. Kan du berätta lite om dig själv och varför du vill jobba som undersköterska? Ja, självklart. Jag heter Martin och jag har alltid haft en drivkraft att hjälpa andra människor som har det svårt av olika anledningar. Jag har nyligen gått klart utbildningen till undersköterska. Studerar Martin fortfarande? Viktigt! Träna med att svara med hög röst. Både med kort svar och sedan svara med hel mening. Här kommer kortsvaret. Nej, det gör han inte. Svar med hel mening. Nej, han är klar med sin utbildning.